Onodo dar sarvi tiu x subdereva 0, et x opuitil tvo elikamen 0. Then then some ex air har at the camera yette your bit of factorisera sana har decimalar so some ex so inan the behavior with ni inte vara noga den här gången ni kan bara bryta ut x där så är det tio subtraherar 0,1x så lika med 0 så att ni har 2 där x av 1 är lika med 0 och sen 10 subtraherar 0,1x är lika med 0 så har vi om vi adderar båda led med 0,1x så den här är 0 så har vi 10 är lika med 0,1x dividerar vi 0,1 så får vi x av 2 nu då är 100 så x av 1 är lika med 0 x av 2 är lika med 100 okej? B vi gör likadant där vi bryter ju x bara så har vi om vi bryter ut x där då, så har vi x gånger 1 där egentligen så har vi 0,8 x är därmed 1 är lika med 0 så har ni x av 1 är lika med 0 så har vi 0,8 x är därmed 1 är lika med 0 så tar med 1 så tar med 1 så har 0,8 x är lika med negativ 1 så har vi dividerar med 0,8 vad blir det? X är lika med om vi tar här nu då så har vi negativ 10 genom 8 om vi dividerar båda led med 2 så får vi x är lika med negativ 5 fjärdedelar. Eller, det här är ju okej redan, eller negativ 1,25. Så x av 1 där är lika med 0, x av 2 är lika med negativ 1,25.